Sten ska sätta kakelplattor på en vägg. En platta är 20 cm bred. Och 10 cm höjd. Hög. Inte höjd. Hög. Och sedan, hur många plattor behöver han till en vägg som är 3,2 meter bred och 2,5 meter hög? Ja, de är olika, så vi kan väl använda, vi pratar först om bredden då. Bredd. Pratar vi, så har vi 3,2 meter, ska vi omvandla den till centimeter. Och centimeter är till höger om meter, så vi måste multiplicera. Så har vi 3,2, multiplicera med 100, centi betyder 100 gånger mindre, så vi multiplicera med 100. Så har vi 320 centimeter. Om vi räknar nu, hur många plattor är det för bredden? Då har vi 320 dividerat med 20. Så har vi 32 dividerat med 2, eller 1 där. 12 dividerat med 2 är 6. 16 stycken där för bredden. För höjden så har vi hög, eller höjden, så har vi 2,5 meter. Omvandlar vi den till centimeter, så vi multiplicerar 2,5 med 100, så har vi 250 centimeter. Så vi har 250, det är därmed 10 stycken, eller 10 centimeter varje platta, så har vi 25 stycken. Om vi nu multiplicerar 25 med 16, därför att det ser ut så här. Höjden är 10. Och. Nej, höjden är 25. Tvärtom. Höjden är mycket, mycket högre, om man ser så. Det är 25. Stycken och bredden är 10, mycket kortare då, så kanske 10, 16, förlåt, 16, inte 10, varifrån kommer 10, 16, så 25 gånger 16 blir det ju, så har vi 25 gånger 2 är 50. 50 gånger 8 är 400 stycken. Han behöver 400 stycken.